Påverkad av dataspel och snabbmat hade jag blivit dekadent. Jag bestämde mig för att skaffa kort på gym. Vad tar du, Bengtis? Med sviktande självkänsla skulle jag precis kasta in handduken. Men då kom Ravi. Och satt fläsk vad vi körde. Tillsammans peppar vi varann och motivationen är bara steg och steg. Protein. Ja, det var riktigt gott det. Vad säger du då? Ska vi gå och duscha? Nej, jag tror jag ska basta.